Den här är riktigt bra gjort här, Oskar Johansson. Vetar han skott? Ja, det gör han! Och vilket mål ifrån Oskar Johansson! Oskar Johansson Skällas, varmt välkommen till Hammarby. Tack så jättemycket. Nu när du har fått kliva in i omklädningsrummet här på Tele2 Arena, hur är känslan? Nej, det känns väldigt skönt. Det kommer bli en otrolig säsong vi har framför oss och det känns väldigt skönt att kunna tillhöra detta Hammarby. Du, vad är din bild av Hammarby? Du har ändå mött klubben några gånger. Ja, det är en oerhört fin förening. Många människor runt omkring som man har träffat här de här dagarna som har varit jättefina och otroliga fans som finns runt om i hela Sverige. Du har ju varit här och spelat med motståndarlag ett par gånger. Hur har det varit att spela på Tele2? Nej, det är oerhört roligt att spela på Tele2. Det är alltid fullt tryck och alltid kul. Men det ska bli ännu roligare att kunna tillhöra det laget som fansen ska heja fram. Du har ju levererat och presterat väldigt bra i Värnamo, inte minst de senaste två säsongerna i Allsvenskan. Det går ju att gissa sig till att det har funnits fler intresserade klubbar. Vad var det som fick dig att välja Hammarby? Nej, men det är väl det man pratar om. Det är supportrar, det är allt runt omkring som jag tycker passar mig väldigt fint. Och sen att Kim och David kommer hit och ska spela den fotbollen som vi har gjort i Värnamo de två senaste säsongerna som har passat mig väldigt bra och hoppas att även ska kunna leverera lika fint här. Fick de ringa och tjata på dig eller var det ett enkelt val? Nej, Kim var väl på mig lite, men i det stora hela så var det ett enkelt val att välja Hammarby. På planen så har du ju levererat offensivt med mycket poäng men ofta utgått från lite olika positioner när du har spelat i Värnamo. Beskriv lite, vad är du för typ av spelare och var trivs du som bäst på fotbollsplanen? Jag är en spelare som är ganska olik många spelare. Jag kan spela många olika positioner som sagt och kan utgå både offensivt och lite mer defensivt och lite från en kant och sådär. Men jag skulle väl säga att jag har mina styrkor i min passningsspel och att jag är en smart och klok fotbollsspelare på planen som är duktig på att hitta och använda ytor som är attraktiva för medspelare och mig själv. Men om du får välja helt fritt, var utgår du helst ifrån på planen? Jag har väl ingen så position utan jag utgår helst ifrån en central position och sen vart den hamnar är väl inte så noga egentligen utan mer att man ska passa in i system och med medspelare och sånt och alla relationer och sådär och det är väl det som är det viktiga. Vet du vilket nummer du ska ha på tröjan? Ja, jag ska få nummer 11 och det känns väldigt kul. Lågt nummer, känns bra. Ja, verkligen. Det är alltid kul att ha de låga numren och så säger man väl att mellan 7 och 11 så är det väl lite tekniskt så förhoppningsvis så kan vi visa det också. Du var inne på det, du känner ju såklart Kim och David, våra nya tränare, mycket väl sedan tidigare. Du är ju faktiskt den enda spelaren i den här truppen som har haft dem som tränare under en längre tid. Vad är det för typ av tränare om vi börjar med Kim? Nej, väldigt engagerad och noggrann tränare som är väldigt hungrig på att lära sig mer och både utav andra lag, medspelare och motspelare och andra tränare och allting och det kommer passa väldigt fint här känner man direkt så som Hammarby vill ta sig framåt och Kim vill också vara på den resan och kommer göra det väldigt bra tror jag. Hur ser träningskulturen ut med Kim? Man tränar mycket och hårt och där är det väldigt bra när det sitter en ung trupp som det gör i Bayern och man har en stor utvecklingspotential. Så mycket träning kommer också att generera fina resultat. Hur bra har det passat dig då att ha en tränare som Kim när du har haft honom i Värnamo? Det har passat mig väldigt bra då. Han är väl lite som mig i det här nördiga och att man vill utveckla sig själv och jag känner väl själv att jag har haft steg att ta och med hjälp av Kim så har jag även kunnat ta dem under de här två åren som har varit. Du var ju inne på det, du kommer in i en ganska så ung trupp. Du, även om du inte är så gammal så har du spelat på elitnivå i 10 år nu. Hur ser du på din roll i gruppen?
Nej, jag ser väl min roll att jag ska komma in och försöka bidra från första stund. Både med en träningskultur som jag är van vid, med, som Kim och David har implementerat, som jag har varit med i 2 år här nu. Och likadant kunna bidra ute på planen och hjälpa alla, både äldre och yngre spelare och sådär. Ja, och de kan även hjälpa mig. Du har ju spelat större delen av din fotboll i IFK Värnamo. Hur ser du på, känns det som en utmaning att komma till en större klubb, med all respekt för Värnamo och vad de har åstadkommit med små medel, en större klubb och en större stad? Ja, absolut. Det kommer bli en stor utmaning att kunna anpassa sig till allting, men jag tycker att de matcherna man har haft här på Tele2 så har jag ändå känt att det har fungerat väldigt fint för min egen del framför mycket publik, och kunna prestera och få den kicken som de ger, och förhoppningsvis så kan jag även visa det när jag spelar framför dem istället för emot dem. Till sist då, om några år framåt när du har lagt skorna på hyllan och du ser tillbaka på tiden som spelare i Bayern, vad hoppas du kunna minnas tillbaka på att du har åstadkommit? Nej, jag hoppas kunna minnas tillbaka på fina säsonger där vi även har kunnat ta väldigt fina placeringar både i tabell och i cup, och förhoppningsvis även lite guld i det. Låter som en plan. Ja, absolut. Stort tack. Tack.